Katso. Mitä? Katso. Asfaltti. Niin asfaltti, joo. Just. Katso, joo. Tosi. Ja, asfalten varade inte länge, för nu är det grusväg igen. Och här har det hänt någonting med fordonet. Det är tyskar som hyrt bil och campingvagn i Sydafrika och axeln har gått sönder på vagnen. De har suttit här i några timmar. De andra i följet har kört iväg med bilen för att söka efter hjälp. Tjingeling! Vi säger tjingeling! Yes! Tjingeling! Tjingeling! His driver. Roland tar fram Smirnoff-flaskan och bjuder dem på en liten jamare. Very bad. Vi fortsätter norrut igen och hoppas att tyskarna får hjälp snart. Men det tar tid efter dessa vägar och det är väldigt långt överallt härifrån. Axeln tar fast i en kort fyrkantsbalk som hade rivits loss i svetsen från axelbalken. Vi passerar en floddal med kuperad terräng, men det är kruttorrt i bäckar och älvar. Då är vi igen på platåns enorma slätter. Så långt ögat når ser man slätter som försvinner bort i horisonten. Platån ligger på mer än 1000 meter höjd över havet. Här på platån är den årliga nederbörden bara omkring 10 millimeter. Nu är vi enormt kaffesugna, för vi har kört i timmar utan att hitta något ställe var man kan få en kopp kaffe. Där kommer nog tyskarnas kompisar med en släpvagn för att bärga deras vagn. Vi gör en pissapaus på Namiböken som gett landet sitt namn. Öknen är till ytan dubbelt så stor som Norrbottens län, eller från norr till söder cirka 1600 kilometer och från väst till öst mellan 50 och 160 kilometer. Och den går även in i Angola. Vi är nu nära Atlantkusten och här finns också sanddyner. Framme vid kusten och hamnstaden Walvis Bay. Härifrån tar vi kustvägen norrut till staden Swakopmund där vi ska övernatta. Sand och åter sand, och här har vi då Atlanten. Vägen norrut följer Atlantkusten och det är drygt 3 mil mellan dessa kuststäder. Framme i Swakopmund och nu är det bara att hitta något övernattningsställe. Dagens färd har gått på morgonen västerut in i parken med sanddynerna och sedan tillbaks till väg C19. Vidare norrut för att sen ta av nordvästerut. Vi hittade ett litet hotell nästan mitt i stan. Swakopmund är en liten stad med 42 000 invånare. Och det man förvånas över i Namibia är att alla städer och samhällen är så rena och städade. Inte alls som man förväntat sig att det ska vara i Afrika. Även skolgården är städat och rent. Och barnen är välklädda i skoldräkter. Över 90% av barnen går i skola och de har 10 år i skolgång mellan 6 till 16 års ålder. 25% av statsbudgeten går till utbildningen. På förmiddagen drar vi då vidare och vi ska genom öknen igen inåt landet.
Vi kör nu nordösterut och vi har öken ett par timmar innan vi kommer till kuperade områden. Ja, Roland, det är dag 4 tror jag. Är det dag 4? 5 är det väl? Är det 5? Inte 6, 5. Ja. 5 Ja. måste det. Ja, jag har tappat räkningen. Men nu är vi i alla fall på väg nordösterut. Man ser många gruvor in till vägen och utöver uran och diamanter utvinns bly, zink, tenn, silver och wolfram. Man ser många Scania-lastbilar här. Och nu närmar vi oss ett samhälle där vi avser göra ett stopp för en kopp kaffe. Så det inte blir som igår då det inte fanns några kaféer efter vägen. Och Roland har tagit ett annat bord, han vill sitta i solen. Äntligen kuumaa kahvia. Ja, det var riktigt gott kaffe. Och fordonen här är rejäla och långa. Nu ska vi se varifrån chaufförer har tänkt styra bilen. Saatana kun värvät. Ja siinä huomasitte ratteli pojassa. Voi helvetti. Aivan kauheaa. Joo. Efter fikat och att vi tankat bilen fortsätter vi efter Kalahari Highway. Och efter fika brukar det bli pissapaus. Helvetti. 38 grader heti. Berget som ser ut som huvudet på en liggande gubbe. Här är mer kuperat och landets högsta berg Brandberg ligger här uppe men närmare kusten. Brandberg är tyska och betyder brandberg för dess glödande färg under solnedgången. Högsta toppen i berget är 2573 meter över havet och heter Königstein. Vi har kört ett tag och då är det dags för lunch då vi kommer in i ett samhälle. Drömmer han? Ja, Roland måste få 10 poäng för sina fantastiska sovegenskaper. Mätta och belåtna fortsätter vi färden, för vi har lång väg till nästa mål. Några giraffer står och äter in till vägen. De har en enorm utsikt med deras långa hals. Här har vi några vildsvin som springer iväg direkt man saktar in. Då får vi punktering. Någon vars sten verkar ha gjort ett hål i däcket. Vi har 2 reservdäck med oss och det är inga problem. Det är bra däckbytarväder, runt 35 grader. Efter en halvtimme rullar vi igen och kommer fram till en ort som heter Otjiwarongo, varifrån vi tar av norrut till staden Oijo. Voimme Oijossa päättää sitten, jäähänkö yöksi vai mitä me tehdään. Sinukka 60 sekkaa. Tuosta me lähdemme. In mijn maag wil draaien. In mijn maag wil draaien. Vanavond begint het weer van voor. Jij niet alweer. Vi passerar staden Oijo och bestämmer oss för att fortsätta på en gång till nästa mål. Dit det är 155 kilometer. Dagen håller på att gå mot sitt slut och solens sista strålar försvinner snart bak i horisonten. Det är första gången vi ser regn i Namibia, men det är lite mer nederbörd i norra delen av landet. Framme i Kamanjab och vi knackar på dörren till ett övernattningsställe som har ett ledigt rum för oss. Det här är våra middag nu. Pane jo juustokkaa siihen päälle. Även bröd och öl går bra. Vad säger chauffören? Ost oli näin. Ostosalt. Jo. Marmelad har vi. Dagens färd har gått nordösterut en lång bit för att sen ta av nordvästerut. Och vi har kört cirka 60 mil idag. Det var ett enkelt rum Jajamän. och billigaste rummet hittills. Här blir bra. Men det tar sin tid.
Har det sovit bra? Frukosten är dukad och vi bestämmer oss för att besöka Himba-folket idag. Efter frukosten kör vi några mil enligt instruktionerna vi fick på hotellet. Och sen tar vi av till höger efter en liten väg och kommer fram till Himbabyn. En liten bit in i skogen hittar man byn med hiddor. Här har vi då Himba-folket som i stor utsträckning fortfarande lever på traditionellt sätt. De talar herero-språket liksom herero-folket som lever längre söderut. De lever i huvudsak på boskapsskötsel, kor, getter och får. Men många män arbetar också i städerna. Kvinnorna smörjer in sina kroppar med en blandning av mjölkfett, röd ockra och aromatiska kryddor. De är nakna och bär endast ett höftskynke av skinn. En del bär något över axeln. De öronliknande dekoren är invävda i håret och symboliserar kvinnors och boskaps fruktsamhet. Kvinnors arbetsuppgifter är ofta mer arbetsintensiva än männens. Det är kvinnan som hämtar vatten till byn och bygger hemmen. Mannen bestämmer och hanterar de politiska och legala uppgifterna. De små pojkarna har rakade huvuden, en liten tofs kan lämnas kvar. När de blir äldre kan de ha 2 tofsar. När mannen gift sig har han sitt hår täckt med ett tygstycke. Det här barnet med flätan är en flicka. Och de har också rakade huvuden men med 1 eller 2 flätor. Barnen hjälper också till med att samla ved och hämta vatten. Håret är flätat och insmort med samma blandning som de stryker på kroppen, men med inslag av lera för att det ska stelna. De unga flickorna har 2 kraftiga flätor som ofta viks framåt. Efter menstruationen flätas håret i många axellånga tunnare flätor som den här flickan har gjort. Hårtofsen som hon kammar tar det från djuren. Bältet går alltid i arv från modern till dottern. Dekorationen i bältet visar också att den tillhör en ung kvinna som är vuxen nu. Runt fötterna har de dessa som ska vara ett skydd mot ormbett. I skydden har hon en linje gjord i läder och en del har 2 linjer. Och har man en linje visar det att hon har fött 1 barn. Har man 2 linjer har man 2 eller flera barn. Dekorationer runt halsen visar att hon inte fött barn än. När hon föder ett barn klipper man av dekorationen som är gjord av bambu. This is a calabash. Det här är en kalebasfrukt var man tar upp ett hål i toppen. Man blandar smörjan i den som man sen stryker på kroppen. När smörjan är klarblandad hänger man upp kalebassen i ett träd i solen för ett par dagar. Därefter är smörjan klar att användas. Himba-folket har många traditioner, som att kvinnorna måste dra loss de främre nedre tänderna. As long as you live traditionally inside the village, it's a must that you must get the teeth removed. You must. Primovic. Yeah, he's good. När han hör att vi är från Sverige pratar han om Zlatan. Ja, alla verkar veta vem Ibra är. Männen är mer konventionellt klädda. I byn smörjer även det in sig med fettblandningen, men numera blott den nakna över kroppen. Den här kvinnan håller på att kapa håret. Det gör man efter var 3:e år. Man tvättar aldrig håret utan smörjer in med blandning av lera. Sen har man håret så här i 3 eller 4 år.
Därefter klipper man bort håret och börjar om igen med proceduren med smörjan och leran. Eldplatsen in till trädet är en helig plats och här hålls olika ceremonier. När ett barn föds tar man barnet till den heliga elden och den heliga röken. Även bröllopsceremonin hålls vid den heliga elden. En man kan gifta sig med flera kvinnor. För varje kvinna måste han betala flickans föräldrar med 5 kor. Om en man har flera kor har han råd att ta flera kvinnor. So the men sleep on the right side? On the left On side. the left side. Yes, and the right side is the kitchen side. Kitchen. Okay, the Himbas make fire inside the house just during night time Yes. to keep the house warm and also to prevent insects from entering inside the house. Okay. All the girls and women which are still not married will be wearing this headdress around their heads. Okay. It's a wedding ceremony. Then this one is the 3 signs on top, symbolizing husband, wife and children. Okay. It's the wedding headdress for the women. This is spear the men used for hunting in the past. With the spear they use a handmade knife sharpened both sides. Yeah. The knife bag is made from leather. So they used to hunt animals like oryx, zebras, warthogs. But nowadays they are not allowed to hunt because land belongs to different owners and as a pillow. And only the men are allowed to use this pillow behind the ear like this. Yeah. So that during night time, both 2 ears of the men should remain open. Yeah. So if there's any sound, the men can hear easily. The first box contains of the red ochre powder mixed with the butterfat. This is what they use around the skin Yeah. Okay. and the hair every day. And the unfinished bent herbs they use for smoking up their body mixed with the butterfat. And the last box contains of the herbs. Each woman collects different types of herbs from the field, crush them, do her own mixture and use the herbs as a perfume in her underarms. Himba-kvinnor tvättar sig aldrig med vatten. När de ska rengöra sig sätter de små träbitar på glöd. Kysypä mikä tuo. Tuo. Soput. It's fire. Yeah. So, to smoke out the cosmetic boxes like that is to keep the smell fresh and also to prevent crawling insects from entering inside the boxes. And also the other thing is because they do this process early morning, they melt the butterfat. Yeah. So it's easy to apply on the skin. Because early morning, if it's cold, the butterfat is hard. Yeah, yeah, okay. So then the women start smoking up all around their body. Ja, himba-kvinnorna är duktiga på att gömma apparaten. Trots att de bara har ett skynke framför så råkar de aldrig blotta den. Around underarms, around the neck, all over like that for 2 hours and a half or 3 hours. For 2 hours? Yes, until they start to sweat all over the body. Yeah. If they start to sweat all over the body, then it means they are clean. Okay. Then they can start applying the 3 perfumes around the body. So once they start to sweat, they put the smoke under this timber wash machine. Yeah. So on top of the wash machine, like that. For 20-30 minutes. Yeah. It means both the dress is clean and her body is clean without using any water. So women only use water to cook and for drinking purposes. Okay, yeah. Only the men and the children can use water to clean their body. Okay. This is one of the oldest the Himba men used for moving their animals from one village to another. Okay. It's a trumpet. The men used to blow very loud and longer sounds using this, and the animals only followed them according to the sounds they Okay. made. Ja, vi gör ju likadant. Vi svettas ut smutsen i bastun. Men vi luktar nog bättre efter det än de här gör.
Det är kvinnan som sköter om och bygger hemmen. Den här kvinnan håller på att täta huset. Den här kvinnan har 2 läderlinjer i benen, vilket visar att hon har 2 eller fler barn. Materialet de använder till väggarna är koskit blandad med lera. Koskiten fäster och tätar bra och när den torkat luktar den inte illa. Det huvudsakliga Himba-folket lever längre norrut nära angolska gränsen. Här finns denna by där det bor några 10-tal. Uppskattningsvis utgör Himba-folket mellan 20 och 50 000 människor. Den här flickan har 2 flätor som visar att hon är i puberteten. Kvinnorna börjar föda barn redan vid 15 till 16 års ålder. Kvinnorna ansvarar för att mjölka korna. De tar även hand om barnen och det är vanligt att en kvinna tar hand om en annan kvinnas barn. De tycker om att se sig själv på bild. Sen blir det dags att fotografera oss med Himba-kvinnorna. Kvinnornas smörja de har på kroppen är även ett skydd mot solen. Och den röda färgen är en del av Himbas skönhetsideal. Den röda färgen har även symbolisk innebörd då rött symboliserar blodet och livet samt jordens röda färg. Den röda färgen kommer från ett heligt berg nära Angola. Djuren har de både som nyttodjur och sällskapsdjur. Varje ko har namn, vårdas ömt och står i nära relation till sin ägare. Det förekommer att den döde begravs insvept i skinnet av ett älskat djur. Barnen verkar ha fått en ny pappa, för deras riktiga pappa är på arbete. De här kvinnorna håller på med att fläta linor. De här kan ingen engelska eftersom de inte går i skola. Det de behöver kunna lära dem av föräldrarna. Staten har börjat med mobila skolor så en del av barnen får möjlighet att gå i skola. Ja, vad har Roland gjort när han har t-shirten alldeles röd? Det är bara vaaka som är röd. Jag tror han har varit för nära någon av kvinnorna. Va? Oi Jeesus sen. On sen niin pojassa. Oi helkkari kuule, kyllä se nyt poka palot. Joo, ei koskaan. Han åkte dit. Då kör vi tillbaks igen till Kamanjab och plockar upp en liftare på vägen. You will have a ride? Yes. Yes. Milk? Yeah. Yeah. Okej, jump in. Mannen är på väg till affären för att köpa mjölk åt barnen. No harjaan tuonne Okamakulle lomaa, mutta meillä on hytti kuitenkin. Ja. Mittemot bensinmacken finns biltvätt och gatumat. Barberaren och täckfirman har man under samma tak. Då vi har tid över lämnar vi däcket för reparation på däckfirman. Men han var inte billig, hela 300 spänn. Kamanjab ligger mitt i ingenstans och är ett litet samhälle. Men här finns både supermarket och bensinstation. När vi drar iväg blir vi stoppade av ett gäng som fått soppa torsk. Så vi far och hämtar bensin åt dem. It's 93, ne? Petrol. It's funny. Huh?
En av brudarna följer med oss med dynken på knäna. Petrol 93. 93. Yeah. Siellä Rolle kävelee tynkin kanssa. Okay, you beat them with Bobo. You take me a picture so that you can do what? Huh? You can take me a picture so. Det här är afrikanska kapsiröppnaren. It's funny. Just try it. Just try to open your. Namibierna är mycket glada och trevliga och de tackar oss för hjälpen. Och vi fortsätter resan. In mijn maag wil draai. In mijn maag wil draai. Vanavond begin het weer van voor. Jij niet alweer kom. Efter cirka 28 mil kommer vi då till Etosha nationalpark där vi ska stanna några dagar. Man löser en parkinträdesavgift för att få komma in här. Och solen går upp 6:50 och ner 7:00. Inne i parken får man bara köra max 60 km i timmen. Och man ser en del djur vid sidan av vägen. Yritämme syömään illalla. Efter 17 kilometer kommer vi fram till Ukaukuejo, där vi bokade boendet från kuststaden Swakopmund. Dagens färd har gått tillbaka från Kamunjab till Ocho och därifrån norrut på en ny sträcka upp till Etosha. Dagens dagsetapp är resans kortaste. Här är vi då vid bungalowen som är fin som vanligt i Namibia. Mittemot finns vattenhålet dit djuren kommer för att dricka. En flock pärlhöns är framme vid vattenhålet. När schakalen kommer då springer pärlhönsen iväg. Sakal. Onko se sakali? Eikö se ole semmoinen nimi? Sakal. Och springbocken kommer ner till vattnet då och då. Ett dammoln syntes borta över savannen och plötsligt kommer det en stor flock med elefanter som är på väg till vattenhålet. Flera ton elefanter river upp ett dammoln då de kommer med bestämda steg. Elefanten kommer för att dricka minst en gång per dag och alltid på eftermiddagen innan mörkret. Den äter över 150 kilo gräs och buskar per dag. Man sitter bekvämt runt vattenhålet i en halvcirkel och ser djuren komma fram för att dricka. Ja, Roland, vad säger du? Jag som sitter juoksenko se på renarna. Ja, nog liknande. Var de här lite större? Så här får man bara titta. Efter det att elefanterna druckit vänder de sig mot oss och står och ser på oss. De kanske tycker att det är trevligt att se på oss som vi gör mot dem. Har du ätit några elefanter? Det är fyllt med folk som sitter i kvällssolen och beskådar djuren. Och en del kommer riktigt nära för att ta en rejäl titt på oss. Elefanten slänger damm och sand på sig för att skydda sig mot solen. Plötsligt upptäcker babyelefanten att hon blivit ensam och får väldigt bråttom. När alla druckit klart drar elefanterna iväg igen ut på savannen.
Efter elefanterna kommer girafferna, men de är väldigt försiktiga. De har hållit på nu att närma sig vattenhålet i minst en halvtimme. De går några steg, stannar och spanar och lyssnar. Väl framme vid vattnet dröjer det länge innan en av dem törs böja sig ner för att dricka. Giraffen kan inte dricka länge, för då får blodet ner i huvudet och den blir då yr. Giraffmamman och ungen todes aldrig fram till vattnet utan vände och försvann tillbaks till savannen. En ugla har landat i trädet för att söka efter föda. Och här finns gott om insekter för fåglarna. Även i mörkret kommer några elefanter och även noshörningarna är här för att dricka. Klockan 6 nästa morgon åker vi ut på safari. De kör en morgontur och en tur på eftermiddagen. Animals that got predators like lions, but one kick of giraffe can also kill a lion. That means mostly the lions are attacking young ones. Yeah, okay. And they can even sleep while they are standing, and they can lie. Little horns is little bit thicker. That means this one is a male, and he got little bit dark color. The more dark color, that means it's a male that getting old. Solen håller på att komma fram och det känns skönt för nätterna i Namibia är svala. Our national antelope, Namibia national antelope, that can survive everywhere in Namibia. Blackface impala, and that's a male because he have horns. The female doesn't have horns. The two stripes at the back that form like an M. This an antelope, what we call the McDonald's. There's a black face in. Det är väldigt mycket pärlhöns och det är alltid i stora flockar. Kåretrappen är en av de tyngsta flygkunniga fåglarna. Därefter stöter vi på zebror som är ett flockdjur. Och zebran väger mellan 200 och 300 kilo. Zebran äter det magra blågräset som ratas av antiloper och gnyn. Sekretärarfågeln är speciell då den mestadels förflyttar sig genom att gå istället för att flyga. Den fångar ormar i klorna som den flyger upp med och släpper sen för att på så vis döda ormen. Nu har vi en noshörning som springer över vägen och den är snabbare än man föreställer sig. Den kommer upp i en hastighet av 45 km i timmen trots sin tunga vikt på mellan 2 till 2,5 ton. Family will not be far from it. Maybe the family is somewhere out of hiding himself somewhere. Här kommer en till hane vandrande. Lejon är mycket lata djur och föredrar vila speciellt då det är varmt. Roland upptäcker att det ligger en leopard under solpanelen för pumpen. Inte ens guiden hade observerat den. Den kommer senare fram till vattenhålet för att dricka och den dricker i 10-15 minuter. Den klarar sig då flera dagar utan vatten. Det är inte vanligt att se leoparder här, för våran guide var det första för i år. Och han sa att ser man en leopard har man haft mycket tur. Leoparden är en av de 4 stora kattdjuren och väger mellan 30 och 70 kilo och är mellan 1 till 2 meter lång. Vi fortsätter och stöter på en flock impalor. Honan väger runt 40 kilo och hanen runt 65 kilo.
Det finns många stora öppna fält i Ethosa. Nationalparken etablerades 1907 och blev då världens största viltreservat med sina 100 000 kvadratkilometer. Vid det här vattenhålet finns det flockar med giraffer, zebror, gnun och antiloper. Och man pumpar upp vattnet till vattenhålet med pumpar som drivs med solceller. Även mobilantennstationerna drivs med solceller. Efter 3 timmars safari anländer vi hotellanläggningen igen. Roland här är en konstig man, en lustig man som sätter sig i solen. Som kvinnorna brukar göra. Se ole knapsusaamara. Annars säger allihopa att jag har suttit inne i baren hela tiden om inte solbränn. Sillä on kuitenkin puulikin tuolla takana. Sillä on puulikin tuolla takana. Ei, sunkka. Mä uimaan. Meillä on aikaa uija tänä päivänä. Helvetti, sitä tulee niin märäksi. Kastuu niin kuin uikki. Kastuu kyllä, mutta täällä kuivaa kätevästi. Jag och Roland lurade mig i poolen och det är första gången vi badar på den här resan. Och nu ska jag gå och beställa lunchen. Hi beautiful lady. How are you? Hi, good. Täällä pitää. 10 on pullo. Ei oo oppi tuosta. Mutta nälkä siirtyy. No vähän aikaa. Niinhän se on meininki. Niinhän se on meininki. Ai löpäsy. Täälläkö se faristuu? Aivastaa satana. Ei Lukas laukkoa kauan. Helvettis olla. Tuuret ei ole oikein klaus. Det är faktiskt skönare då det är molnigt som dämpar lite hettan. Det är som att sitta på en teater, men här är det djuren som står för underhållningen. Vissa tider kommer det väldigt mycket djur till vattenhålet. Ethosa nationalpark är ungefär 36 mil bred och 9 mil från norr till söder. Parken etablerades 1907 under den tyska kolonialtiden och blev då världens största viltreservat med sina 100 000 kvadratkilometer. Parken domineras av en jättestor saltslätt. Den är torr förutom efter kraftigt regnande som förekommer under deras sommar mellan november och mars. Saltslätten är ungefär 100 gånger 60 kilometer stort. Vi befinner oss i saltslättens sydvästra hörn. På safari kör man runt och öster om hotellanläggningen. Runt hela parken finns ett 85 mil lång stängsel för att hålla kontroll på olika sjukdomar. Idag är parkens storlek ungefär en fjärdedel då politiska förändringar i landet reducerat dess storlek. Hotellanläggningen är huvudadministrativa anläggningen i parken. Från början var Ukaukuejo en kontrollpost efter pesten 1897 och blev senare en polispostering. Niin, mitäs uskot? Hyvin menee. På eftermiddagen kör vi själva ut på en minisafari. No noita aamulla menee. Sillä mietit, että se on piilikko se kiisi niin pirus. Se on ainakin meidän elefantikin kauas. Vastaurinko. Joo. Solen är på väg ner och man måste vara ute från parken senast klockan 7. För då stänger de alla gaterna till parken. God morgon! Det är god morgon nu. Efter frukosten drar vi iväg igen. Katso vaan meitä, että siellä Lapin pojalla lähtevät kotiin.
Det här är parktillståndet man köper i gaten och den går på 300 kronor. Vi kör söderut efter väg C38 tillbaks till Outjo. Och då anländer vi Outjo där vi går in för en kopp kaffe. Jag bad henne gå och väcka Roland med ett tryck på näsan, men hon kunde inte hålla sig för skratt så han vaknade innan det. He makes me last time the same. When I said it's African style, then he said African style. No, ser du kukaan? Valutan i Namibia är namibiska dollar, men sydafrikanska rand går lika bra som har samma värde. 100 namibiska dollar är 85 svenska kronor. Me nyt taas Rolle pärjäämään, kun me saamme kahvia. Ei se nyt ollutko suklaa vähän? Joo, ei se ollut rapea kahvi. Då fortsätter vi en söderut på samma väg C38. Namibia har nära ekonomiska relationer med Sydafrika som svarar för största delen av importen. En stor del av exporten utgörs av råvaror till Sydafrika och även till Storbritannien och andra i-länder. Och nu kommer vi till staden Otjiwarongo där vi ska tanka bilen och inta lunchen. Här är det service. 4 man kommer fram till bilen direkt. You check everything. Yeah. You can even check my blood pressure. Oh. Här säljs också ved i säckar och en säck kostar drygt 11 kronor. Mittemot macken finns ett köpcentra med restaurang var vi intar lunchen. Halpa, ei saa olla hyvä. Panemme sulle? Ei saatan. 2 mål med dricka och kaffe går på 155 kronor. Efter lunchen tar vi en avstickare till en gepardfarm. Farmen är skapad för att rädda geparden. Det är Dr. Lauri Marke som grundat farmen 1990 i Namibia för hennes intressen för geparden och hon har arbetat med djuren sedan 1974. Djuren finns på ett inhägnat område och nu är det dags att mata dem. Det är många volontärer, framförallt unga flickor som kommer hit för att hjälpa till. Det är varmt även för geparden, så det ligger i skuggan under träden. Geparden är det snabbaste djuret och kan komma upp i en hastighet på 114 km i timmen under korta sträckor. Och här kan man se storleken på de olika kattdjuren. Då fortsätter vi igen söderut och nu är vi på nya vägsträckor som vi inte kört tidigare. Vi svänger av på en av kanterna för att se om det har lediga rum för oss. Och det var inga problem, det var en ny anläggning med 2 gäster. Nästa morgon rullar vi söderut igen på vår sista dag i Namibia. För tidigt imorgon flyger vi vidare. Vi stannar och kollar på en långtradare och det är längre än hemma. Roland stegar och säger att bara flatlängden är 24 meter. Vi har mindre än 20 mil till Windhoek där vi ska övernatta sista natten. Man överraskas över att folket är så otroligt fina och trevliga, inte alls som i många andra länder i Afrika. Av befolkningen är mindre än 10% vita och de flesta är ättlingar till de tyska kolonisatörerna. Medellivslängden i Namibia är bara 43 år. Och då är det dags att lämna tillbaks bilen i Windhoek. Då
Gårdagens och dagens rutt har gått från Etosa rakt söderut och från Otjo sydösterut och från Otjiwarongo söderut ner till Windhoek igen. Totalt körde vi 2928 kilometer under dessa 10 dagar. 4:30 nästa morgon är vi på väg till flygplatsen som ligger 40 kilometer från Windhoek. Vi går ombord på flyget och lämnar en av Afrikas pärlor bak i oss. Och flyget går till Johannesburg i Sydafrika, där vi byter flyg och vidare norrut ett par timmar till Livingstone.